Jag kommer på att om man smörjer in sig läppbalsam innan man duschar så behöver man inte torka sig efteråt. Man är helt torr på typ 5 sekunder. Alltså du Ragnar, du är allt bra för dulig. Men man luktar körsbär i flera dagar efteråt. Det ser tungt ut det där. Jag ska bara dricka upp så hjälper jag dig. Ja, hyggligt. Hej gumman. Var är mamma? Hon fick åka till akuten med Per. Men hon hittade diskhandskar som var borta. Inkräktare! Utplåna middagsmonstrarna! Sune, vad gör du? Jag håller på att städa...